secure, over. Prepare, Stanley. Kan jag kolla igen på... Va? Kan jag kolla igen hur det ser ut? Jävlar. Det är så jävla lite. Men du har ju slätet i både uniformen och i långkalsongerna. Lite längre på det hållet så... Ja. Vi vet inte hur stort det har varit heller liksom. Jag bara kände hur det fladdrat till liksom. Börja dansa. Ja. Vad var den andra? Det där är ingångshålet. Och där är utgångshålet. Och så har jag ett jack i benet. Titta i natt när jag var dom byxorna, vad fan är det? Så bara kolla i byxorna, bara... Ja, så jävla stort.